el rancho y Guatemala ofrece en Lorton mi frita di Daloria Caffè mil y un verbenor meningen kvinna till räckligt vit. Jag älskar blicken, den blåa vena, den fina handen, det gyllne hår. Din egenhet kan jag er förlena, kalkoner, grisar och många får. Och många får, och många får. Om nordiskt linne står fullt av vemod, ibland från palm och cypress vill fly, kan fröken Larsson ta ut mustangen och rida upp till en liten by som ligger högre än kaffeskogen. Där susar fjällvind i fur och gran, där odlar bonden, där blänker plogen, där har jag stuga med stor altan. Och stor altan, med stor altan. I Valgår kossan och stolta tjuren, på ängen blänker i solens glans. Och kaprifolen på trädgårdsmuren så ljuvligt haftar som ingenstans. Sätt dig i skillnad i höjd som gör det, där ner i dalen ger kaffet skörd. När se upp i byn kan ni tjäna smöret och mala mjöl till ert vetebröd. Ert vetebröd, ert vetebröd. Ni älskar kaffe, nåväl, följ med mig. Ni älskar franska och vinerbröd. Allt finns där uppe, man kan förse sig. Ni blir försörjd, lider ingen nöd. Ack, fröken Larsson, vi är så blyga, både ni och jag. Men det går väl an att ställa frågan, när vill ni flyga dit ut med mig som är äkta man? Direkta man, direkta man. Herr Leonardin, jag tackar er. Ett ärligt ord fordrar ärligt svar. Jag är inte ensam, fast jag är ogift. Kan inte lämna min bosse kvar. Åh, fröken Larsson, där har vi ägget. Åh, vilken lycka! Gossen rar, jag vill gå hem, raka av mig skägget, bli ung och nygift och fosterfar, och fosterfar, och fosterfar. Ja, jag går med på, ja, jag går med på, kalla mig Hildur, vad heter du? Jag heter Fredrik Don Federico. Åh, det var stiligt och jag som fru. I Guatemala, vad ska jag heta? Signora Larsson de Leonardi. Hildur, vad sägs om champagne på detta? Åh, min Don Fredrik, vad du är fin. Vad du är fin, vad du är fin.